Till överlever. Jag har en groggia, tror jag. Ja. Alla redo. Let's go. Så mindre snack på Discord. Sprut lite grann. Så vi samlar ihop oss på en blå. Är bra. Så vi har börjat på backe för att vi får ljuspiller då. Vi kan börja med stunden nu. Knockback. Knockback, tack. Bra. Vi tar en till stund där. Och till knockback. En gift där sen. Tontklass och hjälp till och få bort dem som släpper tidigt. Det ser ut som ni har gjort där förut. Akta ljuspillare, grabbar. Det är flera range som sprang igenom ljuspillare där. Mantelpack. Vi till att interruptions sitter här nu. Träd typ på bossen. Akta ljuspillare. Snyggt. Kan döda dem. Eller hjälp till lite grann på snapplars. När ni klarar det. Börja på ljuspillare hela tiden. Bra interrupt på Tidal Wave där. Bra. Förbered till nästa pack. Kommer nog bli en tjockis. Ut lite granna för sunbeams och ljuspillare. Nu låter det dåligt igen. Där drar vi då personliga kolans på. Vänta tills han kommer till svamp. Den gör detta. Nu drar han lite längre. Oh, after range. Det är en gift långt bak också. Run out. Jag når inte grov nu. Bra. Jag grov han här. Akta ljuspillare. Flera stycken ute nu. Andra upp, jepp. Undvik att dö, grabbar. Vi ser att interrupt sitter nu. Och sagt att vi får ljuspillare. Extra förut i den här fasen. Gift. Range på handen gift. Men jag hjälp till på snapplar så vi, de är borta och döda den giften där. Roots. Jag är lite mer på snapplar så är det. Det ser bra ut. Då kan vi bara köra ner dem. Mycket strål har vi ranged. Bra, sprid ut där. Förbered för nästa. Kommer nog bli lärsepack, va? Eller en tjockis. Då har vi rootsen. Den här vågen kommer nog få en gift mitt i vågen. Gift mitt nu. Då har den giften. Det är för melé. Tjock i spel, va? Bra, spel på den här, ja. Men tills han kommer till en bra samp. Någon är med i Hylas, eller? Ja. Eller är det ens här bakom? Akta, ni som tar sampen. Ja, akta. Beams. Inte Sour Jack. Ja, bra han är. Roots i melee. Gift också. Jag har nog inte gillat Anna, ja. Vad är det ni gör, va? Jag är lugn nu. Hoppa av varandra nu. Hoppas när lärsepacket kommer. Samla ihop er. Kommer lärsepack. Var beredd på att springa bakåt nu när det kommer komma beams. Kommer komma. Börja med stunden igen nu. Så till stund och sen knockback. Så hjälper vi till här, vi som kan tonta.
Ni kan ta en smäll, kom ihåg den, det är lugnt. Vi har en gift uppe. Tre rötter där då. Vi har en gift uppe. Gett in med giften. Strålar. Där vi strålar. Okej, okay, hjälp mig nu att se de här bomberna, för de är... Ja. Vi kan komma ihop lite grann. Range kom in lite igen. Fortfarande laserstrålar, så inte för nära. Vi vill vara nära er så vi kan blåsa upp alla rootsen. Inte sett några bomber ännu. Kommer lite roots. Ja, det är roots. Viktigt att inte dör roots. Spring, spring, bomb, bomber! Flyttar! Jag ser dem inte. Ni, alla får hjälpa till med dem där. Om man ser bomber så vet alla vad ni ska göra. Ja. Gift. Gift, trädet. Bomber. Alla över igen. Bomber. Så lås upp, upp rötter nu innan vi springer över. Vi vill inte att någon fastnar där bak. Det är fint. Vi behöver ha en... Akta, ut, så jag strålar. Bomber, alltså, bomber. Det är sant, vi har bomber. Fort. Fastna inte i bomberna där nu. Bra, då är det lugnt här. Behärskat. Här har vi. Vi har bomber igen, över. Bomber. Vi har en gift tillbaka. Träd på andra sidan. Range tar det. Range tar gift. Han är död. Jag hjälper till dig med bomberna till så. Snyggt. Bomber. Ja, personal. Det är en döda roots. Döda roots. Innan vi går även. Nej, stackare kvar där. Ja. Ja, gick bra. Det är lite farligt i den här fasen att man får en root kvar vid bomberna. Snyggt jobbat, boys. Ja, bra vi är. Det lät som helst. Ja, det är enkelt när man kan det. Men det är fram tills dess vi... Klapsen gillar! Har vi någon översmiss som kan upp den där? Den här slod alltså. Slänga in skit.